Kungen ska sitta på en fin blå kudde. Ni gästar, ni gör intro. Tjena allesammans! Och välkomna till en Instagram Q&A. Med han. Det är över 100 frågor, så det är väldigt mycket. Och vi kommer inte svara på alla, även om vi skulle vilja det. I videon som jag la upp att ni skulle ställa frågor och på Instagram-bilden, då skrev jag att ni skulle skriva frågor till flera personer som skulle vara med. Men vi kör igång i alla fall. Första frågan. Vänta. Måste jag ladda alla igen? Ni kan få ett montage på Jeppe-bilder under tiden. Nej, det kommer de aldrig få. Vad är era favoritsmak på Pringles och kan ni göra volter? Min favoritsmak på Pringles är hot and spicy. Min också. Min också. Jaha. Och jag kan göra volter på studsmatta. Hundratals volter kan jag göra utan studsmatta. Nästa fråga kommer från Agge Jarnvall. Favoritmat, PS, du är bäst. Tack så mycket. Och tack. Min. Okay. Min favoritmat är hamburgare, tror jag. Har de en YouTube-kanal, alltså de andra? Ja, har ni YouTube-kanal? Ja, det har jag. Okej, jag länkar dem i beskrivningen, bådas kanaler. Nej! Ja, så in och prenumerera på dem. Länkar finns i beskrivningen. Nästa fråga kommer från Volvo Lovers 06. Dalen eller Clueless Swede? Ja, jag skulle säga. Nästa fråga kommer från Elias Nilsson 07. Vilken är din favorit YouTuber? Och min är... det står mellan två. Det är Bamser och El Chili. Jag vet inte, jag gillar båda så sjukt mycket. Men yes. El Chili, Bamster eller Jeppe Gaming? Två. Det är Jockeborg och Therese Lindgren. Ja, men alltså jag kollar lite mer på El Chili än Bamster, tror jag, eftersom han laddar ju upp mycket oftare. Men ja, jag vet inte. Jag, båda de två, de är riktigt bra. Så. Nästa fråga kommer från Osse The Boss 99. Vad heter din bästa vän? Oscar Joakimsson. Hur många år är du? Jag är 13. Och du? 13. Och jag är 16. Nästa fråga kommer från Eddan privat. Eller private. Kan ni rappa rap god? Ja, det kan vi. Nästa fråga kommer från Alva Blomback. Kan ni bottenflippa? Ja. Ni har ju sett på mina bottenflips, så alltså jag är kung. Så nu ska vi visa. Har Jocke och Jonna barn? Ja, det har de. Ja, de har faktiskt barn. Kolla här. Johannes, understreck mamma, är frågan, kan du bli sminkad? Det kan man. Ja, det kan man. Nej, jag tänker inte bli sminkad. Det var i alla fall allt för den här Q&A. Hoppas ni tyckte att den var rolig, så kör vi om en Q&A snart igen. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte att lämna like i så fall, så hörs vi nästa video. Hej då!